I ett Facebookinlägg nyligen menar Socialdemokraterna i Malmö att det bara blir bättre och bättre med grundskolan. Bland annat hänvisar de till att gymnasiebehörigheten stigit konsekvent de senaste 5 åren. Detta trots att staden har så pass många nyanlända elever. Nima Gholam Alipour, sverigedemokratisk ledamot i grundskolenämnden. Ni menar att det här är en lite haltande beskrivning. Varför? Ja, den är både haltande och den är förenklad. För samtidigt som Socialdemokraterna visar en sådan diagram som de gör, så har vi skolor i socialt utsatta områden som Värner Rydénskolan, där majoriteten av eleverna lämnar årskurs 9 utan att ha behörighet i gymnasiet. Vi har Sorgens friskolan där en tredjedel av eleverna lämnar årskurs 9 utan att ha behörighet i gymnasiet. Och samma gäller Sofielundsskolan. Så alltså, vi har de här skolorna som Socialdemokraterna har arbetat med i flera år, men där de misslyckats och vilket drabbat eleverna. Och detta ser man inte i deras diagram. Sedan så har vi också en omfattande betygsinflation i Malmö som både Lärarnas riksförbund och SACO pratar om ständigt i sina möten med förvaltningen här i Malmö, vilket man inte heller tar upp. Och vi kan inte riktigt bedöma hur hög betygsinflationen är idag, för vi har inte hållit nationella prov på grund av pandemin. Men sist man kollade de nationella proven och jämförde det med de betyg som man får i Malmö, så hade vi en mycket hög betygsinflation här i Malmö. Så man kan inte lita på de resultat som Socialdemokraterna nu lägger fram. Okej. Hur vill då Sverigedemokraterna i Malmö att man ska generellt förbättra grundskolan i stan? Ja, alltså, vi tycker att det finns många skolor som fungerar bra i de välbärgade områdena i Malmö. Men vi vill satsa på de skolor som inte fungerar. Och de skolorna ligger i de socialt utsatta områdena. Och där måste man få upp resultatet. Och då handlar det om att man ska satsa på elevhälsan i hela Malmö. För vi har nu en underfinansierad elevhälsa. Det handlar om att vi ska ha jourklasser. Så de elever som stör i klassrummen, att de hamnar i speciella klasser där de får en speciell hjälp. Medan de elever som vill arbeta får arbeta i lugn och ro. Det handlar också om att vi höjer närvaron. Det ska inte behöva sägas, men de elever som faktiskt är närvarande i de skolor som finns i Malmö, de brukar ju få behörighet till gymnasiet. Så en del av det här med att man inte får behörighet till gymnasiet, det handlar om att man är frånvarande från skolan. Och då måste vi arbeta ständigt med att höja närvaron. Och det handlar också i just de socialt utsatta områdena att man får stöttning från hemmet. Och då måste skolan samarbeta bättre med hemmet. Och där vill vi ha en policy för samverkan mellan hem och skola. Så även i de socialt utsatta områdena kan man få både en läxhjälp av hög kvalitet, men också stöttning från hemmet. Och självklart, det som är viktigt för oss i skolan idag, det är tryggheten. För ofta när man inte har tryggheten så känner man inte att man kan göra sina studier och genomföra sina studier i skolorna. Så det är viktigt att både lärarna har trygghet, men också att eleverna har trygghet så man kan börja arbeta. En komplex fråga uppenbarligen. Tack så mycket, Nima. Tack själv.